genåt 6000 meter. Och grabbarna är på väg upp för Crampon Point. Ja, vandrat i några timmar. Scrambling, rättare sagt. Vandringen var väl minsta vi har gjort. Händer och fötter. Vi klipper is och sten. Och nu är det ett litet smalt parti här innan vi kommer ut på glaciären. Lutar lite ner där. Och lite ner på andra sidan. Det är våran sherpa Dorje som leder dem. Klätterkörper med stegen. Ska försöka ta oss över glaciären. Härligt grabbar. Bra gjort. Glaciären är ganska sprucken.